Jill Jonssons beslut med pojkvännen Mattias Elg, ibland blir det inte bra. Jill Jonsson erkänner svårigheterna i förhållandet med Mattias Elg. Jill Jonsson var gift med exmannen Håkan Werner i 17 år. Det blev en smärtsam skilsmässa, men Jill hittade kärleken igen, i pojkvännen Mattias Elg. Han får mig att känna mig väldigt trygg och framförallt är han aldrig i vägen på jobb. Det är inte alltid man kan ha med sig nära och kära på jobb, men jag tycker att han tillför någonting alltid. Och han är bra på att lyfta mitt mod och han ser ju saker på kanske ett annat sätt. Så det är härligt att ha med honom, berättade Jill för Carina Bergfeldt i hennes talkshow i SVT. Jill Jonssons beslut med pojkvännen Mattias Elg. Men det är inte alltid lätt att balansera kärleken och yrkeslivet. Det pratar Jill om i en intervju med Expressen. Som jag alltid har levt. Jag turnerar och kombinerar familjeliv med musik och turné. Det är ett yrke och ett jobb, säger Jill. I samma intervju medger Jill att hon har svårt att få ihop livspusslet med Mattias, musiken och barnen, även om hon försöker. Efter bästa förmåga, genom planering, att visa kärlek och att försöka vara närvarande även om man inte är där. Att vara tillgänglig är alltid ambitionen, säger Jill. Ibland går det jättebra, ibland blir det inte bra. Så är det bara. Jill Jonsson, bott på flera ställen. Jill och Mattias, som arbetar som psykolog, bodde tidigare på olika orter. Jill hade sina barn i Borås, medan Mattias hade sina i Östersund. Dessutom har de ett gemensamt boende i Jämtland. Men nu har de ett gemensamt hus i Ängelholm, Jills uppväxtort. Vi har ju bott och bor på flera ställen, med barn i norr och söder, men snart landar vi i det bästa av två världar. Inte bara i Skåneland, utan även i vackra Jämtland, har Jill skrivit på Instagram.